väldiga bilden. Det är en klassisk bild, är inte det? Det är en verkligt klassisk bild. Det är väl en av vikingatidens mest kända symboler. Tors hammare. Den finns i en oändlig massa sammanhang. Som smycken och utmöjning. Den förekommer på textilier och trä. Och vi har norrmännen gjorde sin variant och danskarna sin och nordtyskarna gjorde sin. Och även i Sverige finns den. Förmodligen i Birka där man har grävt fram den. Den användes som handelsvara och det var ju en väldigt klassisk symbol. Thor, guden Thor, hade ju en stark prägel på mänskligheten på vikingatiden. Är det en korp du har fått in där på skaftet? Där? Ja, de hade ju, vikingarna hade ju fåglar mycket som symboler och de var ju mästare på alltså att väva in levande väsen i sina symboler och man kan hitta det i många sammanhang, det här med i bilderna, djursymboler som är inflätade i varandra och det där är väl en, man skulle kunna ta det som det där med ögon och näbben som sticker fram där. Och sen de här kringsymbolerna där med cirklarna som är i underkanten, det är ju typiskt vikingar utsmyckning, de älskar sånt.